Mats Olofsson, nu är vi igång. Bollleken. Ja. Vad säger du? Vad är dina känslor så här just nu? Kanon, det känns bra. Ungarna springer och har roligt på plan här. Vädret är kalas och humöret är på topp. Men vad säger du om att se alla de här, den här entusiasmen? Springa efter en boll och så vidare, springa efter varandra och så. Det är ju härligt att se, tycker jag. Ja, vad säger du? Det är livet där. Det här är väl det roligaste de kan göra faktiskt. Att, det ser riktigt kul ut och riktigt bra ut också. Och du fortsätter ju år efter år här. Ja, och leder bollleken, ja. Ja, vad säger du? Jag. Vad är det som gäller här så här första dagen och premiären? Ja, det är ju lite strukturerat faktiskt. Ja, men det kan ju vara lite så. Det är ju första gången för alla barn här nu då. Och det kan ju vara lite svajigt om man säger så då. Men vi gör så här att de får först en boll, går ut på plan, kör lite bollhav som vi heter då, som uppvärmning. Efter ett tag blåser vi en signal, vi sätter oss i en grupp, en ring, delar upp oss i grupper och sen skickar vi ut dem på tre olika stationer. Den ena stationen är teknik här, som är precis bakom mig. Sen finns det lek bakom Magnus och så är det matchspel längre bort här borta. Och sen roterar man då med de här tre stationerna. Christian heter jag. Vet ni vad? Tjejer och killar? Tjejer och killar? Jag vet att det här är jätteroligt. Och Kenta, vad säger du? Knattarna har du hand om. Är det då det premiär? Det är full fart. Vad säger du? Ja, men det är härligt. Det är full fart. Och ni ser ju själva att det är spelglädje och rörelseglädje här. Det här det börjar på något sätt. Det här det börjar. Och det är på naturgräs. Så det... Ja, hur är den känslan? Ja, det är inte så ofta man är på naturgräs. Nej, men nej. Vi har ju den här lilla ytan längst upp här. Ja. Ja, men det är en jättehärlig yta och det är ju full fart. Vi är väl närmare, kan vi vara 130-140 unga på ytan här. Så det är jätteroligt. Mm. Och det, trots att det är lite kyligt så är det glada barn här som kör och... Härligt att se så många föräldrar här också. Mm. Och många ledare som är med från föräldragruppen. Det är en bra start. Det är en bra start och det är en förutsättning att det ska funka. Det är att vi hjälps åt föräldrar och anhöriga och vuxna. Så det är jättekul att se. Vi börjar här borta, du och jag. Det finns inga behov. Vi börjar här borta, eller hur? Och sen kan ni andra börja. Ni kan vara ute och ha plan allihopa. Men jag och hjärnan här, vi börjar här borta. Nu är träningen, premiären över för knattarna. Och här har vi en av ledarna. Vad heter du? Anna Bäcklund. Och vad säger de första premiären här nu? Ja, det var ju fullt ös. Ja, det var det. Det var jättekul. Och det var full fart på alla barn. Och du har använt dig som ledare här och det är inget du ångrar så här efter första gången? Nej, det gör jag inte. Det var jättekul. Men vad säger du annars om det här med fotboll? Ja, och det var ju fullt ös här med bollar hit och dit. Och en entusiasm verkligen hos de här små. Oh ja, och mycket bra talanger man redan sett tycker jag som var väldigt duktiga. Men har du varit, har du äldre barn också som du har varit med tidigare eller är det första? Jag har två äldre barn som spelar men jag har inte varit med som ledare tidigare. Okej, okay. Och nu är det dags helt enkelt. Ja, precis. Ja. Ja, härligt. Lycka till nu framöver då. Tack så mycket. Ja, nu kommer solen också. Det har varit lite si och så med det. Men en av ledarna som var med hela vägen här, vad heter du? Hanna heter jag. Och efternamn? Nyström. Och vad säger du om det här gänget? Du har ju anmält dig som ledare och var på en station här. Ja, det var härligt att se tycker jag. Eller vad säger du själv? Ja, det var jättekul. Men jag är lite hes nu. Är du? Var det svårt att styra dem ibland sådär? Kanske det är första gången det är premiär och sådär? Ja, jo. Men jag tror det går ganska bra ändå. Jag var ensam på en station så det gick ju bra. Det gick bra, ja. Ja. Och du var med förra året på bollleken också då? Ja, som, precis. Som förälder. Förälder med, ja. Vid sidan av. Men nu känner du att jag går in som ledare? Ja, jag tänkte, jag är gammal fotbollsring. Du är det, ja. Ja. Så att, du har mycket fotboll i dig. Ja, jag har spelat 15 år, så jag tycker det är kul. Ja. Men det här då som händer, det är ju det här det börjar nu. Nu har du ju en, var det en dotter, son eller? En son. En son, ja. Det är nu allt börjar här ju. Ja, det är så. Sen går det snabbt. Ja. Vad hoppas du på det här nu då som ledare? Eller vad är det som du känner som kan bli kul? Ja, alltså få barnen att tycka att det är så roligt. Det är väl det jag vill få fram. Bara man har en boll så kan man bara leka och ha så kul. Ja. Lycka till nu. Ja, tack så mycket.
kämpat. Siktet! Ja, det är det sista. Ja, nu är det upprop här efter träningen. En av ledarna har vi här. Vad heter du? Said. Och efternamn? Karasmi. Och vad säger du? Du är blivande ledare här i gänget. Vad säger du om första träningen? Det är så härligt att se så många glada barn och det är verkligen spännande och jag ser fram emot nästa gång verkligen. Mm. Och här kommer sonen. Ja, där kommer Walter. Ja, vad säger du? Vad säger du om första träningen här? Hur var det? Ja, det var bra. Ja, vad var det som var roligast tycker du? Det var ju... Sparka boll. Ja. Springa runt. Ni skötte bra tycker jag. Eller vad säger du om barnen här? Det är första gången så för en del. Man har varit med kanske förra året i bollleken men ändå så var de med, lyssnade. Ja, de var väldigt duktiga och de skötte sig. Och jag tyckte överhuvudtaget de var ju väldigt duktiga barnen. Mm. Så att vi är jättenöjda och vi är glada. Mm. Mm. Och du ångrar inte här utan absolut du går med som ledare? Absolut inte, nej. Lycka till. Tackar, tackar.